Vi fortsätter att hålla vår kurs stadig framåt. Vi fortsätter att vara trogna oss själva, våra ideal och framförallt våra sympatisörer och väljare. Vi kommer inte att svika, vi kommer inte att vara som de andra partierna, utan vi kommer att stå upp för det som är rätt och det som är sant. Jag hoppas att ni nu får tid att hämta krafter under julen. Det tänker åtminstone jag försöka med. Få tid med min familj, tid att koppla av, tid att bara vara. Och så väntar en ny valrörelse inom kort. Så avslutningsvis vill jag tända mitt ljus här som traditionen påbjuder. Och önskar alla en riktigt god jul och ett gott nytt år.